matchhjälte igen, får vi säga. Pavel Stibitsky, grattis till den här segern. Tack, tack. Det är skönt. Det är alltid roligt att vinna. Det förstår jag, men kan du liksom ta oss igenom dina tankar efter den här matchen? Jag menar, ni kom in som underdogs, måste man ändå säga, mot ditt gamla lag och för att göra två mål och vara stor del i den här segern. Vi är väl underdogs, det är nog därför vi har så stor fördel, eftersom att jag tror alla de flesta lagen underskattar oss. Och jag tycker vi är ett bra fotbollslag, vi vill spela ut oss situationerna, och det gör vi. Vi gör en bra match, och sen att jag får göra två mål, det är också kul, jag är anfallare och det är alltid roligt att göra mål, så att det är skönt. Vad hade Jimmy då sagt till er inför matchen, hur ni skulle spela? Men det var väl att täcka in speciellt centralt i banan, när vi vet att Malmö gillar att komma in och bli räddvända och sen attackera därifrån. Och jag tycker att vi stänger dem rätt bra där. Och vi gör vår läxa helt enkelt och vi får med oss 3 poäng. Pavel, din roll som vi har sett i Malmö under några år, mycket på kant, mycket och så vidare. Hur upplever du, vad ska man säga, skillnaderna att komma till Jönköping? Hur är din roll här kontra Malmö? Den stora skillnaden är väl att jag har ett större förtroende här. Speciellt från hela ledarstapen, tränaren. Att folk verkligen tror på mig. Och det är viktigt för att kunna utvecklas hela tiden framåt. Och som sagt, jag uppskattar det Jimmy. Att Jimmy har tusen tid och verkligen vill ha mig. Visar det att han verkligen vill ha mig. Och nu har jag gett en liten utdelning i alla fall till början. Överlägsen skytteliga ledning än så länge. Än så länge. Men det har bara gått 2 omgångar. Det är mycket kvar. Man kan ju gissa att Jimmy är rätt så nöjd över att ha lånat in dig från Malmö just i den här matchen. Han är väl rätt nöjd efter den här matchen. Det är han nog, det måste jag säga. Det var tufft klimat där ute. Det kändes som att din plan, kändes från mitt håll, var att löpa, löpa, löpa. Löpa väldigt mycket för att dra i framförallt Kari och Rasmus där bak. Är jag rätt på spåret ungefär, eller? Ja, du är rätt på det. Jag gillar att löpa i djupet. Och det var min uppgift lite att sära på dem och att de skulle få det jobbigt. Och jag tycker ändå att jag gör det rätt hyfsat bra idag. Det gör jag. Jag löper rätt mycket och slutet orkar jag inte med för en utvisning. Så det kändes, det blev jobbigt i slutet. Så det var lika bra att komma in med nya ben, färska ben. Så det kändes rätt att bli utbytt. Jag kan tänka mig, och vi pratade också lite om det inför matchen här, att när man får veta att man ska bli utlånad från sin klubb, så kanske det är inte bara positiva känslor direkt. Vad betyder då att få komma till en klubb och få den start som du verkligen har fått här nu? Ja, det är otroligt viktigt, speciellt för självförtroendet. Och att har man ett självförtroende så blir det bättre fotbollsspelare varje gång. Och jag jobbar hårt varje dag, speciellt så lika bra som jag gjorde i Malmö. Och det är bara att kämpa på. Och här har jag fått den chansen jag tycker inte jag fick i Malmö helt enkelt. Och det känns som att jag verkligen har tagit vara på den chansen jag har fått än så länge här. Men det är som sagt, vi gör ett bra jobb allihopa. Det är inte bara jag, utan det är hela laget. Utan lagkamraterna kan inte jag göra mina mål. Så det är inte bara jag, utan det är hela laget. Härligt och få prata med er. Det är ju en härlig start för Allsvenskan, både för laget och för dig. Tack så jättemycket för idag, hörru. Tack så mycket, tack. Tack. Stort tack. Grattis. Tack.